Ja, det är säsongspremiär även för min filosofiska salong. Och som ni ser har den fått en helt ny ansiktslyftning skulle jag vilja säga. Vi vill upp på panassen lite grann och lyfta här. Så att ni är mina första gäster. Välkomna hit i den nya salongen. Dominika Persinski, PR-konsult, stod älskar att plocka svampen. Ja, det var det mest sånt spännande jag kunde komma på. Ja, det var bara dig. Hitta något väldigt spännande om dig själv. Det var det mest spännande jag kom på. Men du är en person som har mycket i huvudet och många hjärn i elden skulle jag säga. Och många idéer har du haft här, filosofiska synpunkter. Så att därför är det så roligt att ha dig här. Mm, jag vill alltid komma hit. Ja, det är så kul. Lars Ohly som är arbetssökande för detta partiledare. Mm. Hur utformar annonsen? Varför ska man anställa dig? Kunnig, erfaren, mångsidig. Jag har ganska många olika frågor som jag kan ganska bra och är intresserad av. Fotbollsintresserad med en lång politisk erfarenhet. Ja, men jag menar kanske snarare på politiska sidan så har jag jobbat med funktionshinderfrågor, med kulturfrågor, med internationella frågor, med arbetsmarknadsfrågor. Ja. Jag har liksom ni kanske mycket har något gemensamt när ni går ut därifrån. Ja. Men det får ni prata om sen, för jag tänkte dra igång den första frågeställningen. En filosofisk fråga, och det är bara, vad betyder bekräftelse i vår tid? Ganska fritt. Vem vill börja? Jag tror att bekräftelse är ett, i alla fall på svenska, lite negativt laddat ord. Att det är någonting man tigger och ber om och egentligen borde klara sig utan. Fast jag tycker det är tråkigt. Jag tycker det är tråkigt att tycka att bekräftelse är någonting dåligt. Jag tycker man ska vara generös med att ge det och generös med att erkänna för sig själv också att man behöver det. Är du bra på det? Jag är jättebra på att ta emot i alla fall. Men är du bra på det? Jag är ganska bra på det också. Det är rätt bra. Ja. Ja, och jag vet vad, jag tänker inte skämmas för att jag behöver det heller. Nej. Fast det är lite skambelagt. För det är intressant. Tycker du att det är så också att det har en negativ klang? Ja, det har det. Beroende på vad man förknippar det med. Mm. Men jag skulle nog vilja säga att för mig är det ändå i huvudsak ett positivt laddat ord. Därför att det handlar om det som alla människor behöver. Om vi tar barn till exempel. Barn behöver bekräftelse från dag ett. Att de är någon, att de har något som är värt att titta till, lyssna till. Mm. Och det här måste genomsyra all barnuppfostran. Att barn faktiskt behöver bekräftelse. Men den negativa delen, det har väl blivit det här att vi har blivit så otroligt individualistiska och väldigt självcentrerade. Så att vi håller på och jagar bekräftelse även för sånt som vi kanske inte gör särskilt bra eller som vi är särskilt duktiga på eller någonting. Och det gör väl så småningom att vi kanske får svårare att se andra. Alltså att man skymmer sikten av andra beroende på att man sätter upp sig själv som någon sorts objekt. Och det tror jag, där finns faran och det negativa. Är du bra själv på att ge bekräftelse? Ja, det skulle jag säga. Och ta emot? Det kan ibland vara svårare. Ja, det kan faktiskt vara mycket svårare. Det här med att kunna ta komplimanger är en konst som jag nog inte fullständigt behärskar. Därför jag blir lite generad och lite sådär och tycker att inte ska väl du säga så om mig. Och samtidigt så vet jag att det är larvigt. Därför att när jag säger någonting ärligt menat positivt till någon annan person så blir jag nästan lite arg om den personen inte tar på allvar och blir faktiskt glad för att jag säger så. Jag har ju talat den här veckan om, eller vi har haft ett tema om barndom, och jag tagit upp det just med anledning av ett sommarprogram jag hade där jag öppnade mig och berättade om mitt sökande, kan man väl säga, efter bekräftelse och förståelse i min relation till min egen pappa. Då sa Egil Linge, vår psykolog, att bekräftelse är oerhört viktigt och primärt i en liten individs överlevnad. Mm. Precis som du säger, att om man inte får den där och ber om den så går man under mer eller mindre om man ska gå tillbaka till ett primitivt samhälle. Den är väldigt viktig, men varför har den blivit negativt laddad, tror du? Då är det nästan som att man utgår från att den dag vi fyller 18 år och är myndiga så ska det helt gå över. Men så kan det inte heller vara. Det måste finnas någon form av fallande skala. Och varför skulle det egentligen falla heller? Har du blivit bekräftad i din barndom, tycker du själv? Ja, jag tycker nog att jag har blivit det och inte blivit det. Det var inte, jag tycker inte att det var någon direkt konsistens i det hela. Jag har nog blivit ganska bekräftad i alla fall i vissa fall liksom i övermått och ibland snarare nonchalerad. Jag tror att jag har fått uppleva båda ytterligheterna som det har svängt emellan. Vilket också skapar en instabilitet som jag lever med som vuxen. Men det här det som har blivit en negativ klang är ju mycket det som du tar upp, Lars. Att det blir individualistiskt, att man är så fokuserad på sin egen bekräftelse. Nu pratar man mycket om sociala medier, men att
till slut så glömmer man bort andra människor, utan man, så, man måste bara ha det här. Jag vet inte, men det finns också någonting fördömande i att säga att den här människan är bara en sån som vill ha bekräftelse. Mm, så avvisar man personen med det. Mm. Jaha, tänker jag, då behöver den bekräftelse. Gör inte du det som säger det? Det gör vi ju allihopa. Mm. Kan inte den personen få behöva lite bekräftelse? Det är väl inte den värsta av mänskliga synder. Och vara lite fåfäng och kanske vill jag höra att man är lite bra eller lite snygg. Kanske eller dåliga ibland. Lite till mans. I svensk kultur tänker jag på att bekräfta varandra så att det blir liksom en sen, ett hål. Sen så är ju den här bekräftelsen som jag tror man pratar om i sociala medier, den är ju falsk. Det är ju ingen riktig bekräftelse. Mm. Det vet man ju, vet vi allihopa som har varit liksom kända personer, att får man höra saker av någon som man inte känner eller som, då betyder de inte så mycket. Men det går in genom ena örat eller in genom ena ögat och ut genom andra. Du har ju klivit av den där offentliga scenen väldigt mycket. Mm. Har du saknat den dessvärre där bekräftelsen? Dessvärre är fortfarande igenkänd. Alltså att det, ja, men du fick ju mer bekräftelse, ja, positivt negativt förr. Absolut. Förut. Blev det tomrum för dig? Ja, det vågar jag nog påstå att det är. Att, vad hände då? Ja, det har jag nog inte klart analyserat. Men nog är det så att jag ibland känner att jag inte är med i hetluften och att jag saknar det. Mm. Just därför att då fick man liksom vässa sig, vara på hugget på ett sätt som jag inte behöver göra i min vardag idag. Och när man gjorde det, då fick man bekräftelse. Ibland också fick man ju negativ kritik såklart. Men man fick åtminstone någon form av återknytning direkt till det man gjorde. Och det fick jag väldigt ofta. Och jag skulle vilja säga att bekräftelsen beror ju också lite grann på ifall den överskuggar andra eller om den bara lyfter mig. Om jag tar på ett arbete, ett jobb där man är ett kollektiv som jobbar, då är det ju helt nödvändigt att den som leder jobbet, chefen, faktiskt bekräftar alla var och en. Mm. Men är det så att man bara bekräftar en och samma person igen och igen, då kommer de andra att tryckas ner fullständigt. Mm. Och då blir bekräftelsen någonting negativt för dem, därför att de inte får del av den. Mm. Men jag är lite intresserad om du kan komma åt vad det var som gjorde att det blev tomt. Det här att vässa, men fanns det någonting djupare? Ja. I att du inte var en person som var behövd på samma sätt. Ja, det är nog bra uttryckt. Att, när jag jobbade så jobbade jag väldigt intensivt och väldigt mycket och inte några normala arbetstider och sådär. Och det finns ju negativa sidor av det. Men det positiva är att man behöver aldrig ifrågasätta att man är behövd. Mm. Utan det finns alltid någon som vill att man ska göra saker och det finns alltid någon som tycker att man gör det bra. På det sättet så saknar jag ju lite grann det här intensiva. Mm. Sen tror jag kanske att det inte för hela livet är bra att jobba 60 timmars veckor eller Nej. Mer. Det tror jag inte. Fast det finns någon sötma i den här känslan av att man känner att man... Människor runt omkring tycker att man gör någonting som är bra eller att man är bra. Jag har gjort någonting liknande när jag var väldigt liksom popstjärna väldigt intensivt. Och det, också det tog ganska abrupt slut faktiskt från en dag till nästa. När vi bestämde oss att lägga ner det där bandet som vi var extremt... Army of Lovers. Det var extremt intensiva år där man faktiskt kände sig... säkert helt obefogat. Du gjorde ju saker som var viktiga på ett helt annat sätt än vad vi gjorde. Men vi upplevde oss själva som ganska viktiga och som framförallt universums centrum. Och det är klart att det är en detox från det. Och för mig tog ju det från att, visst, jag är fortfarande synlig och sådär, men absolut inte i samma koncentration och med samma entourage som hänger med en på saker och ting. Kommer du åt vad det var som den här tomheten saknar? Man saknar, nu är jag väldigt ärlig, man saknar illusionen av att man är universums centrum. Mm. Mm. Och man vet redan då att det är en illusion, men den är så upprätthållen av så många runt omkring i liksom systemet, så att säga. Så att det är nästan aldrig så att man, det är som, vad heter den här filmen när han bor i den här stora... Man anar att det finns en värld utanför ens egen bubbla. Vad heter den? Ni vet vilka jag menar. Trumans... Just det. Man anar att det finns en annan värld, men det finns nästan ingen spricka. Så att, Nej, för att det är ju intressant vad det egentligen är det vi söker i den här kicken, om man nu får säga det. Frågan är om att det är bättre att bli bekräftad negativt än inte alls, har jag funderat på. Nej, men vet du vad? Så här, du vet... Ja, precis. Det är verkligen Dr. Det vet du ju själv, att lika mycket glädje som man får... Alltså det tar ju en negativ kommentar för att, liksom, att sänka 200 positiva. Mm. Man tar ju bara in det dåliga. Det sätter det sig rakt i själen. Eller det kanske jag har blivit bättre på då, men det beror på vem som säger det, skulle jag vilja säga. Det finns personer som kan sänka mig med en kommentar, det gör jag. För att jag litar så mycket på dem så jag skulle bli otroligt ledsen ifall de tyckte att jag gjorde någonting dåligt när jag själv hade tyckt att det var bra. Mm. Men
på sociala medier. Ja, det var det jag menade. Så får ju jag otroligt mycket skit. Och jag blockerar en del, jag orkar inte med sånt där. Mm. Och jag har blivit ganska bra på att faktiskt nonchalera det. Det finns ju ingen anledning för mig att bry mig om vad någon människa tycker om mig som jag aldrig har haft någon relation till och som jag inte bryr mig om egentligen. Utan han är, eller hon, oftast han, är ju ute efter att sänka mig, ute efter att vara elak och förelämpa mig. Mm. Och då finns det ju ingen anledning för mig att bli ledsen eller upprörd. Ja, jag tror att jag har blivit bättre på det. Och jag måste säga, som sitter här och också får känna på det där, tycker att det är svårt. Man blir ledsen. Men jag har också blivit bättre på att låta mig själv bli ledsen och sen gå vidare. Mm. Men att inte påverkas alls, det tror jag, då tror jag också att man underskattar hur en människa är funtad. Men kommer man åt någon person, hur man ser ut eller hur man är som inte går att ändra på, då tar man åt sig på ett eller annat sätt. Alla har ju ömma punkter. Ja. Är det någon människa som kommer åt specifikt dem, då sitter det alltså. Mm. Men jag har grubblat väldigt mycket på varför det är så svårt att ta emot beröm eller bekräftelse. För det tycker jag också att det är. Det är varför är det här att man inte stannar upp utan byter samtalsämne eller... Mm. Att vila i det här. Ja, men det är väl i alla fall för mig tror jag en fråga om att postra man ska vara. Liksom, man ska vara lite man ska modest inte och inte förhäva sig. Och, Alltså, jag hör ju till de där som inte tycker att jantelagen är alltigenom negativ. Nej. Jag tycker att det finns poänger med att man faktiskt ser andra och inte förhäver sig. Men just i förmågan att faktiskt kunna ta emot komplimanger och beröm så tycker jag nog att vi är dåliga på det rent allmänt. Och jag tycker nog att jag själv har varit ganska dålig på det. Men jag tror att jag har blivit bättre också. Jag tror att jag mera nu tittar människor i ögonen och säger tack. Mm. Medan jag förut liksom mumlade något och tittade bort. Lite samtal precis. Och nu brukar jag bekräfta den som faktiskt bekräftar mig. Genom att verkligen visa att jag blir glad. Mm. Det här är viktigt för mig att du säger så. Och det tror jag egentligen att vi behöver lära oss mer. Att faktiskt ta emot beröm och visa att vi uppskattar det. Mm. Jag har förstått att det är väldigt otidsenligt att ge kvinnor komplimanger för deras utseende. Mm. Man ska objektifiera dem. De tycker jag är jättetråkigt. Jag tycker det ska komma tillbaka genast. Mm. Får du sådana komplimanger? Nej, folk har ju slutat. Eller så är jag som har blivit för gammal. Jag vet inte. Inte ens hemma? Hemma får jag. Ja, det är kanske det viktigaste. Mm. Och nu ska vi byta samtalsämne? Mm. Då gör vi det. Vi byter samtalsämne och nu ska det handla om förlåtelse och försoning. Men jag skulle vilja spetsa till det och säga, måste man förlåta för att kunna gå vidare i en relation? Mm. Ja, jag har ju läst en hel del om förlåtelse på senare tid. Och jag har förstått att det psykologer menar med förlåtelse, det är att man slutar bry sig. Att det den personen har gjort dig som är så hemskt faktiskt inte spelar någon roll längre. Och därför tänker jag så här, det tycker jag var en intressant... Jag har läst det är massa psykologer som hävdar detta, i alla fall det jag har läst på senare. Jag kommer inte ihåg vad de heter så jag kan inte hänvisa till någon vettig källa här. Men det jag har läst, att det är nästan samma tillstånd. Det betyder egentligen inte att förlåta den andra människan utan att man är någonstans på den här nivån där det inte spelar någon roll längre. Och då undrar jag, när det inte spelar någon roll, har man då kvar någon som helst känsla av personen som gjorde det dumma mot den. Mm. Förstår vad jag menar? Mm. Då är det som att säga att den här personen betyder inte så mycket. Nej, och handlingen betyder inte så mycket. Och det du har gjort med, jag har gått vidare, jag bryr mig inte längre. Fast i en relation där man betyder mycket för varandra, det är ju den som man måste se då. Är förlåtelse nödvändigt för att gå vidare? Eller kan man säga och hitta någon förklaringsmodell? Så att då man... kanske inte är förlåtelse. Då kanske man inte har förlåtit. Mm. Då kanske är något annat då. Knuten är fortfarande knuten. Jag vet inte. Om man nu ska definiera förlåtelse som att inte bry sig längre. Det är jag tror att jag tror alla som har haft längre eller långvariga relationer någon gång har blivit väldigt sårad av den man älskar. Alltså, jag tror också att de allra flesta av oss någon gång har sårat den vi älskar. Mm. Och det där är jättejobbigt. Och jag kommer ihåg en gång när jag pratade med min pappa om det. Han var ju präst. Och han sa, det är inte alltid säkert att det är den som blir sårad som lider mest. Och då har jag funderat på att den som sårar och inte får förlåtelse kommer också att lida. Mm. Därför att det hör till mänskligheten att vi gör våra tabbar och misstag. Och ibland gör vi illa fast vi kanske inte menar det. Ibland kanske vi till och med gör illa och menar det men ångrar oss. Men i vilket fall som helst så krävs det förlåtelse för att man sen ska kunna bli bättre. Alltså kunna fungera bättre. Kanske inte göra om där. Och där känner jag lite grann att ibland om man inte får förlåtelse då tror jag att den taggen sitter värre kvar hos den som har gjort misstaget.
Alltså om det handlar om att vara otrogen eller om det handlar om att svika någon på ett väldigt personligt sätt och sådär. Så tror jag kanske inte alltid att det behöver vara den som har blivit sviken som har den värsta taggen i hjärtat under längst tid. Nej, de människor som jag då tycker har gjort mig extremt illa, då pratar jag värre saker än ja, de här kärleks... Ja, det man kan råka ut i. Jag kan till exempel varit tillsammans med en man som misshandlade mig under många år. Jag har förlåtit honom, men jag vill inte ha någonting med honom att göra. Jag har förlåtit honom. Hur ser den där förlåtelsen ut? Att jag inte bryr mig om det längre. Jag bryr mig inte om honom, jag bryr mig inte om vad han har gjort mot mig. Han kommer inte åt mig. Du ältar inte det? Nej, eller liksom, jag ältar inte. Jag talar inte om det med väninnor. Jag går inte igenom händelseförloppet. Men det var inget aktivt till honom, utan det är snarare i han, dig. Han har inte varit involverad i min förlåtelse av det som hände. Nej, jag tycker inte han behöver vara det heller. För jag tänker så här lite grann om jag tvärt emot vad du säger. Att om jag sårar dig och så vill jag så gärna ha din förlåtelse så att jag känner att jag kan gå vidare med den här taggen. Då lite grann tvingar jag nästan dig som kanske inte alls är mogen för det. Eller du behöver liksom gå omkring och vara redo för det. Mm. Att ge mig det här så att jag ska kunna gå vidare. Mm. Så kan man också se det. Då blir det naturligtvis en helt annan bild av hur förlåtelsen... hur viktig den är för de olika inblandade parterna. Men jag skulle vilja säga att den som blir sviken har alltid makten. Alltså det är ändå jag som har blivit sviken som kan välja att förlåta eller inte. Och jag kan välja att jag är så illa skadad så jag vill inte ha med det att göra. Det var närmast så man kan beskriva din situation med den här mannen. Att jag vill inte veta av dig längre. Och sen kan jag förlåta dig och gå vidare. Men det berör inte dig för jag tänker inte ha med dig att göra i mitt liv. Medan däremot du kunde också, vilket jag har hänt i världshistorien, valt att vara kvar i en relation som var destruktiv. Och litat på att det skulle bli bättre och förlåtit och sånt där. Just när det gäller den typen av fall så är väl det ofta den sämsta lösningen om man ser det historiskt. Då. Men det är ändå du som har makten. Och det är viktigt tycker jag att du har den makten. Att den som är sviken är den som faktiskt kan förlåta. Jag kan inte begära din förlåtelse mer än att jag kan säga att jag naturligtvis ångrar mig och att jag är beredd att göra allting för att göra det ogjort om jag kunde och sådär. Men jag måste ju också inse att det är du som har makten. Det har inte med att göra med att därigenom att jag är mer värd för att jag går omkring och bär på en oerhörd skuld. För jag tror att är det någonting som drar ner människor så är det skuld och skam. Alltså att vi bär på denna skam för att vi är de vi är, skuld för att vi har gjort illa. Och känner att vi inte kan gå vidare. Det tror jag förhindrar oss från att ha öppna relationer, lära oss att älska. Men om man är den svikna personen som då har makten och vägrar att förlåta och istället inger den andra personen i skam och skuld, är inte det djupt narcissistiskt? Ja, det är ett maktmedel, precis som du säger. Men kan man säga generellt, jag menar, det finns väl också svek som är sådana att de är svåra att förlåta. Alltså, ja, men ska man inte göra förlåtande för sig själv då, det är det jag menar. Eller är det försoning, att man har den processen i sig själv? Ja, kanske. Tänker jag. Ja, för mig är förlåtelse en aktiv handling, så här på något sätt eller så. Medan försoning, det kan man göra utan den här andra personen. Det kan man göra inom sig själv. Nu vill jag säga att jag har ju läst allt det på engelska och då är det ordet forgiveness. Det kan ju vara en kombination av försoning och förlåtelse på svenska. Ja, det är det nog. Så då, det är en språkförbistring då? För det är nog två olika saker. Och jag tänker ibland, kan man försonas med... Den frågan har jag ju fått mycket efter mitt sommarprogram. Många som frågar, hur gör man för att försonas och inte fastna i en barndom, ett hat eller en vrede mot en förälder som kanske också är död? Exakt, och det är den försoningen som jag tror att jag pratar om. För att jag behöver jobba med sådana saker gentemot mina föräldrar också. Och jag tycker inte riktigt att det involverar dem. Och det är ju det du pratar om också. Det kan man göra helt själv. Jag måste göra den försoningsprocessen inne i mig själv. Och hur gör man den då? För det är en ganska spännande... Hur gör du? Nej, men alltså, jag tror att skrivandet för mig och även för det jag hållit på med länge har varit en sån sak. Det är precis som att man ställer sig utanför och tittar på det här med andra ögon. Kanske med lite, inte barnets ögon utan en vuxens ögon. Och för mig har förståelsen varit vägen dit. Och det innebär inte att jag på något sätt accepterar utan jag försöker förstå
varför det hände, varför det blev som det blev. Men säg att du har försonats med din barndom. Om din pappa då hade varit vid liv, hade du haft en relation med honom då? Ja, det är det jag har haft hela tiden och det är det jag grubblar över och har velat ha. Förstår du? Så att för att det en gång fanns någonting som var bra som jag vill tillbaka till. Mm. Och det är ju, det är någonting jag inte riktigt förstår själv, måste jag säga. Men så har det varit. Så att jag vet inte om det måste vara definitivt, fast jag känner att också genom det här programmet att jag blev färdig och fick en sån respons att det kändes som att det blev, jag var inte ensam och det blev väldigt mycket av att det var så många som hade en liknande och förstod den här processen. Och det var liksom ett bra sätt att avsluta. Det finns få saker som gör människor så fula som bitterhet. Alltså, bittra människor är inte vackra trots att de kan vara hur vackra som helst i sig själva. Men bitterheten gör dem fula. Vad är bitterhet då? Att gå och älta och dra på saker som man ändå inte kan förändra, skulle jag vilja definiera det som. Alltså man långt efter punkten när det här egentligen borde vara avslutat och ett kapitel som man lagt bakom sig, så går man fortsatt och liksom tänker på det och funderar på, kanske till och med agerar utifrån det, den oförrätt som man drabbades av någon gång. Va? Och det finns människor som jag har varit bitter på, fast förhoppningsvis som ganska korta perioder. Och kommit fram till just att det går inte att gå omkring och vara förbannad på en människa som jag kanske aldrig mer kommer att träffa i hela mitt liv. Och som jag förhoppningsvis inte kommer att ha något med att göra. Och att då fortsätta att bli förbannad för någonting som hände för 15 år sedan. Det går inte att hålla på så. Och det där tror jag är viktigt att tänka på. Att försöka, visst, man ska ju kräva upprättelse. Man ska ju också kräva att man kan försonas med sig själv och allt som har hänt än. Men man får inte bli bitter. Nej, men då är ju försoning och förlåtelse lite samma sak som att acceptera det som har inträffat, hur man än väljer att göra. Och sen välja väg, egentligen, när man har gjort det, tror jag. Och sen, men så acceptans finns av det, det här har hänt och jag kan inte göra någonting åt det och nu får jag bara leva vidare mitt liv utifrån ett oföränderligt, liksom, en oföränderlig dåtid som man inte kan påverka. Bitterhet tycker jag också att man fastnar för att man inte vågar kanske konfrontera den här personen. Ibland kan det vara... Jag är så besviken eller jag är så arg på dig. Utan man går omkring och har det inom sig själv hela tiden så det bara växer istället för att göra sig av med det. Det tror jag är Jag är ganska konfrontatorisk. Jag har inte det problemet. Det tror jag är en sjukdom som vi är många som bär på, nämligen den här konflikträdslan som gör att vi inte heller vågar reda ut saker. Nej. Att vi inte vågar ta upp saker som är känsliga eller jobbiga. Jag hör själv till den kategorin som faktiskt ibland tänker saker men inte säger dem, även till människor som är mig nära. Och det ångrar jag ju alltid, att jag inte sa så småningom. Och jag försöker bli bättre, men det är inte så lätt alltid heller att försöka liksom, att ta det här steget över till att nu blir det jobbigt ett par tag. Det här är ett jobbigt samtal där jag kanske måste kritisera någonting som jag vet att den här personen inte håller med om. Eller sådär, va? Men jag måste nog ändå göra det för att känna att jag är ärlig och jag måste göra det på ett sätt som gör att vi kan gå vidare. Och det är inte så lätt alltså. Hörrni, vi går vidare. Det där som man kunde prata ett länge. Men jag har faktiskt en fråga till. Och det är någonting som jag tycker är spännande. Känslor versus fakta. Vad är det som väger tyngst? Ja, vi pratar om känslor versus fakta. Vad är egentligen det som väger tyngst? I ett sånt här sammanhang, när man sitter här med tv-kameror och med dig och med Lars, det är klart man säger fakta. Men sen hur man reagerar i verkliga livet, det är ju en annan sak. Och om man själv ska fatta beslut, det är klart att jag vill tro att jag är en människa som fattar mina beslut byggt på rationella liksom, argument. Men det är inte säkert alls att jag gör det. Så jag hoppas att jag är en sån person. Som baserar vad jag gör på fakta och inte på känslor. För nu slängde jag bara ut här. Man kan ju börja vilken ände som helst. Du, vad säger du? Alltså om vi tar de ämnen som vi har diskuterat så kan jag ju inte... Det skulle vara för mig att påstå att det är fakta det som jag har sagt. Utan det är ju saker som jag upplever och som jag känner. I mitt liv så kanske det har stämt och sådär. Men det kanske inte generellt är någon sorts fakta vetenskapligt baserad och så. Däremot så baseras nog våra känslor på någon form av takta i slutändan. Det tror jag. Alltså vi har ofta en gemensam grund och det är nog bra att vi har. Men sen tycker jag väl kanske att känslor från det område där jag har jobbat mest inom politiken, så är jag lite rädd för en politikertyp som inte visar känslor. Alltså den här som alltid är iskall och alltid kommer med rationella argument och aldrig visar att det är viktigt. Och aldrig visar att man kan bli arg och
otroligt ledsen av någonting, lika väl som man kan faktiskt bli glad av någonting. Alltså, vi behöver ju politiker som är människor, precis som människor i övrigt, och som vågar visa att någonting faktiskt är viktigt. Inte bara genom att liksom hela tiden argumentera sakligt, utan faktiskt också visa att nej, men här går en gräns. Jag tycker till exempel att när Olof Palme reagerade både mot den spanska diktaturen och mot den tjeckoslovakiska diktaturen med några års mellanrum, så var han oerhört tydlig och visade känslor. Och det var bra. Det kanske inte var diplomatiskt. Och det kanske inte... för det är också så, när man går ut härifrån och har sett det här programmet, då kommer man nog komma ihåg det som hade känslomässig grund till det här vi sa. Men även du måste ju på något sätt förhålla dig lite grann till liksom den här post-truth-eran som vi lever i, med politiska kandidater och liksom figurer som lever på att sätta folkens känslor i svallning och som inte är underbyggda med fattar. Han är ett av väldigt många exempel. Mm. Det finns extremt många andra. Mm. Vi behöver liksom inte titta så jättemycket längre än till mitt gamla hemland. Där de också tokar till det med olika religiösa sentiment och så vidare. För de som inte vet riktigt ditt gamla hemland är. Polen, där är det ju också liksom religiösa känslor all over the place och så vidare. Det är inte alls bara han. Jag tycker det är skrämmande. Helt och hållet. Men är det verkligen äkta känslor som Donald Trump ger uttryck för? Det är populistiska känslor, men det är ju känslor. Det är väldigt tveksam till att det är något som han djupt känner. Utan han säger saker därför att han... spelar på andras känslor. Ja, men det är fortfarande känslor. Han spelar på många människors känslor. Och det är inte riktigt det jag menar i en politisk debatt, att jag eftersträvar någon sorts trumpifiering av svensk politik, tvärtom. Va? Men, för populism är väl känslor, är det inte det? Och är man inte lite rädd för det där? Liksom. Jag är lite skraj för att använda begreppet populism enbart negativt. Ja. Därför att det handlar också om att ta in vad människor tycker och känner. Det handlar alltså inte bara om att säga saker som andra tycker, utan det handlar också om att lyssna. Däremot så ska man ju naturligtvis inte vidarebefordra sånt som man inte själv är överens om och som man inte är övertygad om är rätt. Men att faktiskt ha örat mot marken, som Tage Erlander en gång sa till Olof Palme, lyssna till rörelsen som ett gott råd för en partiledare i socialdemokratin. Det tror jag gäller alla politiker. Men jag tänker så här, det ena kanske inte utesluter det andra. För det du talar om man tar diktaturens kreatur, alltså Olof Palme. Det blir ju att han har... dessa satans mördare. Ja, han har känsla, men det baseras också på en händelse som är faktabaserad. Sen är ju politiken alltid att man väljer vilken fakta man ska använda sig av. Mm. Men det menar jag, det är ju liksom hettan. Men det är lätt att trilla över gränsen och bli en liksom demagog. När blir man det? Jag tänker i det här programmet så har det ju ibland, så är det ju väldigt ofta så. Jag skulle kunna så. Bli det, tror jag. Demagog? Ja. Jag tror det ligger för mig. Jag har aldrig haft chansen bara. Men dig kopplar man ju väldigt mycket ihop med att du har känslor och temperament och sådär. Så jag måste ju lägga band på mig själv konstant. Och det tycker jag är väldigt bra för varför mig. Gör du det då? För att du ska bli trovärdig eller vadå? Nej, jag vill ju inte utsätta andra människor för mitt temperament heller. Det är faktiskt inte alls bara för min skull. Jag skulle ju kunna vara ganska modig och gråta en sekund och skratta nästa. Och jag är ju en ganska temperamentsfull människa, men jag är inte så säker på att andra tycker att det är så behagligt. Så att... Du skyddar andra genom att vara mer faktabaserad? Jag tycker att man som vuxen människa ska kunna kontrollera sina känslor, i alla fall i en hyfsad utsträckning, och inte falla offer för dem, så att det ställer till det för en och för andra människor. Men jag tänker så här, att om man skulle... Jag försöker. Jag säger inte att jag klarar det, men jag jag menar ju så här, att det är kortare avstånd från hjärta till hjärnan, från hjärna till hjärta. Mm. Alltså det som är en känsla och sen kommer fakta, tror jag man bär med sig mycket mer. Framförallt tv som inte går att gå tillbaka i en text till exempel och så. Mm. Än om det bara är till exempel experter som sitter och pratar om procent och siffror och den typen, om vi nu tar politik. Utan det är liksom när man kommer ihåg hur det var att leva på ett visst sätt, till exempel när någon berättar det. Och sen kommer de här siffrorna, statistiken. Det är då det sätter sig, tror jag, i huvudet. Mm. Jo, men det är som skönligt. Det där är riktigt bra upplevelser som man kan ha. Så det kan ju vara som att läsa vilken historiebok som helst med massa invävda fakta. Man lär sig en massa om tidsperioden man läser. Men eftersom det är så bra skrivet, så är det ju snarare att man lär sig genom känslorna. Jag är inte för känslornas avskaffande, Malou. Det är inte det jag säger. Men jag vill inte själv vara en känslostyrd
person. Mm. Men får jag ta fasta på det du sa, att det kanske inte utesluter varandra? Att jag vill ju inte ha någon faktaresistent politik där man kan häva ur sig vad som helst och liksom bara komma undan med det. Det är ju Trump. Utan jag vill ju att vi ska vara väldigt noga med fakta. Mm. Men jag vill kanske att dessa fakta ska kunna användas för att också uttrycka en känsla av vad man tycker är viktigt. Mm. Och tycker jag till exempel att det är en skam att vi har utförsäkrats cancersjuka i det här landet, så ska jag inte låta som en torr väderleksrapportör när jag säger det. Ursäkta alla väderleksrapportörer. Ja, jag tänkte så. jag vill verkligen att den som är arg och någons vägnar för att den personen har förhindrats att leva ett bra liv på grund av politiska beslut, också visar det. Att man faktiskt talar om att det här är inte rimligt. Och jag brinner för det här och jag är arg för det. Inte bara håller tillbaka sig. Och det är där jag tycker att vi ibland ser politiker som inte vågar släppa på handbromsen. Och inte vågar visa att någonting är viktigt. Och inte vågar visa att de faktiskt brinner för någonting. Och sådana politiker blir till slut ganska ointressanta. Men tycker ni att det är kvinnligt, manligt? Nej, det är klart att inte det alls. Nej, alltså, det tror jag inte. Det tycker inte du? Att det är mer upplevt status i det ena än det andra? Känslor i... Just nu verkar känslor stå högt i kurs, så att säga. Om man liksom tittar bara hur stilen för personer som syns i offentliga var för 15 år sedan, så är det ju annorlunda nu. Nu kanske man ska ha flygigt hår och fladdra med armarna och appellera till någonting annat hos människor än deras liksom förnuft. Jag vet inte, men sånt, det går ju trender i sånt också. Om det finns någon skillnad mellan könen, så skulle jag säga att det är att kvinnor är mer noggranna med fakta och att män oftare kommer undan med att inte vara det. Du, det får bli sista ordet faktiskt, tycker jag. Du kanske inte håller med, men jag tycker det är ganska bra. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Vi enas om det. Tack för att ni kom hit. Jag är tillbaka på måndag igen. Då kommer det handla om spännande saker, vetenskap, hälsa och medicin. Det är doktorerna. Vi ses då. Hej då. This day to come.